Ja, nu har vi verkligen börjat vår show här. Och även fast det heter Krabatens show så är det inte bara Krabaten som ska vara med här. Utan vi har också Mikael. Men Mikael är ju lite blyg och lite självisk också. För han kommer bara ut när man ger honom en... Åh, vad heter det? Hjälp mig, vad heter det här? Ja, just det. Applåd! Han kommer bara ut när man ger honom en stor applåd. Så är ni beredda nu? Ja! Okej, kom igen! Välkommen ut, Mikael! Okej, stopp. Det där gick ju inte alls bra. Så, då kör vi så här istället. Vi kör så. Och så kallar vi honom Micke. Okej, är ni beredda? Micke! Vilken fin publik! Ja, man känner sig verkligen välkommen. Ja, som ni kanske har sett förut, det är jag som är Micke, eller Mikael. Och tillsammans med Sigrun och professorn så kommer jag hjälpa till och bjuda på en riktigt fartfylld show. Vi kommer få många, många artister med oss idag. Och sist i programmet så har vi veckans stjärna, nämligen Matilda. Och hur var det nu? Förra veckan så var det ju Rebecca som var veckans stjärna. Ja, just och jag tycker vi tar en liten titta på tv-stjärnan och hur det såg ut när hon var. En applåd! Vi hade ju väldigt tur, för vi fick ju en intervju med Rebecca. Och jag tycker, nu när vi ändå är på gång här på TV, vi kan ta en titt på det också. Okej, så nu sitter jag här med... Rebecca Paco. Och du var ju vår veckans stjärna idag. Hur kändes den? Var det nervöst? Ja, lite. Har du uppträtt här förut på Katoche? Ja, en gång. Hur hittade du hit? Fick du tips av vänner eller var det föräldrar eller var det du själv som hittade? Jag tror det var min mamma som hittade. Jag måste också säga att det var ju väldigt kreativt det du gjorde där med muggen och sen gitarren och sen stöpa på skor. Ja, tack så mycket. Var du lärt dig allting? Det där med muggen lärde min kompis mig en gång. Vi var på semester. Ukulele lärde jag mig i skolan också. Jag brukar spela det hemma. Och steppningen, det vet jag inte. Min mamma fick någon idé. Och då så gick jag på steppkurs. Så att, ja, jag har gått där en gång. Men du är ju 13, eller hur? Ja. Går du i någon musikskola eller har du bara musik som... Ja, jag går på musikskola. Tack för att du fick intervjua oss. Med oss. Tack. Tillbaka till studion. Ja, då är det redan dags för veckans bubblare. Och grejen med bubblare är, man vet aldrig vad de kommer göra. Så vad tror ni de kommer göra? Kanske sjunga? Ja. Eller kanske till och med dansa. Ja. Och då kanske till och med trolla. Ja. Kanske det. Ja, man vet aldrig mer om det. Det är det som är grejen. Ja. Va? Lejon. Va? Krabat. Vadå? Va, jag ser ingen. En tiger. Här bakom. Den andra. Här. Där. Kan inte störa våran föreställning. Ja, det är respekt. Ni måste visa respekt lite för oss. Var? Här? Men det är ju ingen här. Nej, jag ser ingen. Ja, vi får gå vidare med vår show nu. Ja. Nej, men det är han ju. Det är Krabaten. Applåd för Krabaten. Vi kan inte hålla på att springa fram och tillbaka. Det får ju komma fram här. Oj. Vad har du med dig? Jaha. Krabaten vill presentera veckans bubblare. Får jag se här då? Ge mig då. Står det här då? Jaha. Det är ju Livia som är veckans bubblare. Livia! Varsågod, scenen är din. Tack! Mm.
round and round. I can't remember what I did last night. I did last night. I can't recall a thing. It must have been a very stupid fight. Stupid fight. Oh no, what you say? Don't stop anyway. What you say? What you say? Ha ha, don't you dare. Ha ha, I don't care. What you say? What you say? You ain't worth how I want. Resist the show. I think there's something is about to blow. About to blow. If pink will blue on you, you better move. There's something you can do. You can do. Oh no, what you say? Don't stop anyway. What you say? What you say? Ha ha, don't you dare. Ha ha, I don't care. What you say? What you say? You will be the one. When I pop my cherry gum, I will never stop. Never ever stop. You will be the one. When I pop my cherry gum, I will never stop. Never ever stop. So oh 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 oh, I think so sweet I can get it now. So here we go. Oh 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 oh, I think so sweet I can get it. You say no, no, anyway. Go, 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 go. Ha ha. What you say? No, no, anyway. Go, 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 go. You will hear me when I count. When I pop my cherry gum, I will never stop. Never ever stop. What you say? What you say? What you say? What you say? You will hear me when. Vilken show! Tack! Tack för att du uppträdde. Vilken egen show. Hur gammal är du? Jag är 10 år. Har du uppträtt förut på Katodge? Det här är min första gång. Okej. Okay. Hur hittade du hit? Var det genom vänner eller familj? Eller? Det var min mamma som hittade det. Ja, men vad kul. Mm. Du får komma tillbaka en gång till och bjuda på ännu mer show. Ja. En till applåd. En till applåd. Men... professor, vad är det som händer nu då? Jo, nämligen det här. En applåd för Maria! Hej alla barn! Och hej krabaten! Nu är det ju våran tur att bjuda på ett shownummer. Och idag har jag bjudit hit en tjej som ska sjunga en låt av Lale. Jag vet ju att du gillar Lale jättemycket, krabaten, eller hur? Mm. Och idag blir det en jättebra låt som handlar om att barnen ska ta över världen. Bra va? Välkommen upp på scen, Vilma. Sträckte ut mig.
applåd. Tack så mycket. Vilken show. Men tack. Väldigt känsloladdat där. Man känner lite i magen där. Hur gammal är du? 14 år. Går du någon musikskola eller sånt där? Du var ju så bra på att sjunga. Jag går på Kulturama. Se där. Hur hittade du till Kadacho och började sjunga? Var det också genom vänner eller var det själv? Eller? Nej, jag hittade själv faktiskt. Ja, vad kul. Ja. Mm. Som jag sa förut, du får ju också komma tillbaka och bjuda på en riktig show. Absolut. En till applåd. Tack. Ja, nu över till något helt annat. Nu blir det dags för så kallad veckans groda. Och den här veckan fick vi bara in en groda. Och det är av William. Och den ser ut så här. Vad fin! Wow! Om man vinner så kallad veckans groda, då vinner man 2 fria biljetter här på Katach. Och sen har vi ju årets groda, den här stora vinsten. Och då vinner man en resa till Euro Disney utanför Paris för 4 personer. Wow! Det är låter suveränt. Det vill man inte missa. Och allt man behöver göra för att vinna tävlingen, det är ju bara att ta med sig en groda och lämna in den. Det kan vara en leksak och annat. Ja, det får ni inte missa. Chansen att vinna. Mm. Ja, nu är det dags för kommande event. Kommande event. Ja, det är det som kommer hända här på Katach de nästa dagarna. Så, vi börjar med My Little Pony, den 10 oktober kommer de hit. Det får ni verkligen inte missa, det kommer vara så himla kul. Sen så har vi Krabatens värld. Och det är ju det vi är på här just nu. Varje söndag 14.30 kommer det här hända. Sen, sist men inte minst, så kommer våra vänner Frost hit för andra gången den 17 oktober. Det kommer vara så himla kul. Men du måste tyvärr medge att showen är faktiskt slut. Nej, professor, du är helt ute och cyklar. Du har ju missat den stora finalen. Vadå? Veckans stjärna. Ja, just det, veckans stjärna. Välkommen till Matilda. En applåd. Varsågod, scenen är din. Var en liten gumma kan gno. Jämt och nu är alltid trötta vi står i. Fast vi är nöta man får stå på. Var en liten gumma kan gno. Vill du nåt får du inte ligga och bara glo. Var som jag, då pigg och vaken och håll igång och gnugga staken för ro. Var en liten gumma kan gno. Var en liten gumma kan gno. Oh, oh, oh. Var en liten gumma kan gno. Jämt och nu är alltid trötta vi står i. Fast vi är nötta man får stå på. Om man ska få det som man helst vill. Var en liten gumma kan gno. Vill du nåt får du inte ligga och bara glo. Var som jag, häng med i svängen och somna sen. Så nöjd i sängen för ro. Var en liten gumma kan gno. Thank you.
titta på ett krig i skogen. Oh, oh, oh. En liten gumma kan gå. Vill du något får du inte ligga och bara glo. Var som jag, häng med i svängen och somna sen. Så nej i sängen för ro. Mycket vackert, mycket vackert. En liten jazzslinga då som du bjöd på. Jättefint. Tack. Hur började du lyssna på jazz och sånt där? Nej, men jag växte upp med jazz. Jag har alltid lyssnat på jazz när jag var liten. Liksom. Vad kul. Mm. Går du också någon musikskola och sånt? Ja, där? Precis. Jag går Södlatins gymnasium. Södlatin. Ja, men vad kul. Ja, verkligen. Nu börjar showen faktiskt leda mot sitt slut. Så applåd till dig. En till applåd. Tack, en till applåd. Nu kan alla medverkande komma upp på scen. Lika roligt som vi har haft. Och välkommen tillbaka.